13:35 i 1b, 13:44 1a. Beräkna och svara i en clusterform, så vi har a. Nu kommer det väldigt, väldigt störande ljud igen. Nej, det är 5. Nu har jag borta 2 femtedelar, addera med en femtedel. Vi adderar bara täljarna, så vi har 3 femtedelar. Jag fick också svart till och med. Vi fortsätter med svart då. B är 5 niondelar. Sätter här med 2 niondelar. Så har vi subtraherar bara täljarna. Så har vi 3 niondelar. Och vi kan förkorta den genom att dividera båda täljaren och nämnare med 3. Så får vi en tredjedel. Vi tittar på C. Ser C. 3 tolftedelar. Adderar med 1 tolftedel. Så har vi 4 tolftedelar. Om vi förkortar det med 4, både täljaren och nämnaren, då har vi 1 tredjedel.